Jag har alltid gillat utmaningar. Om någon skum anledning, för gillar du inte egentligen när jag gör det. Man känner att nu vill man ju hem. Men det är bara i början som det är värst. Då är man ju hungrig hela tiden. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Fuck. Jägarsoldat, en av de mest krävande soldatutbildningarna i Försvarsmakten. Min uppgift är att tillsammans med mitt befälslag utbilda ett antal individer under 9 månader. Den största utmaningen är att skapa en utbildning som återspeglar krigets krav. I det här fallet ska jägarsoldaten lösa uppgifter bakom fiendens linjer. Då innebär det att forma soldater som kan delta skarp strid under mental och fysisk press under längre tid. Med dig i åtanke så måste du vara fysiskt stark. Du ska kunna bära tunga saker och gå långt i svår terräng. Du måste vara mentalt stark. Du ska lösa uppgiften under lång tid, under press och jobba mot din egen vilja att sova. Och du måste ha en hög personlig mognad. Du ska kunna fungera i en grupp tillsammans och lösa uppgiften. Här kommer du. Uppleva var din yttersta gräns går och inse att den ligger långt högre än vad du själv tror eller vad någon annan tror. Förväntningen är att det ska bli jävligt tufft, men också riktigt roligt. Det är en hel omvändning mot vad man har gjort tidigare i livet. Jag hoppas att man klarar det, men man är inte helt säker. Det här är någonting som du aldrig kommer vara med om igen. Man lever bara en gång och då ska man prova grejer. Hur ska vi hitta oss? Det är inte ring 13. Nu ska vi infasta nu. Jag ville bli hundförare, men jag är för kort. Så då fick jag tips om att söka den här. Jag vet inte, jag bara gled in på den här utbildningen. Men jag tror att det blir väldigt tufft, men samtidigt kul. Det kommer nog vara jobbigt. Men för det bara att köra på tills det är slut. Jag är jättespänd. Och jag hoppas också att jag kan verkligen lära mig någonting på det här. Man har sett lite Bear Grylls liksom på tv, men man måste lära sig överleva på det sättet. Jag har faktiskt en flickvän hemma. Ja, det måste ju hålla liksom. Och det är nog mitt största problem. Karlbäck Karlsson, Hajas, Lindén. Du som inte vet vilken grupp du tillhör. Då rastbilar på stället, första grupp. Framåt. Det känns bra, lite nervös känns det ju. Okej, vi fick den här nyckelbrickan då. Fick vi också skriva under att vi inte skulle tappa bort den. Så det känns ju skönt. Och så femte grupp. Då ska ni få in på ert dokument. Det här. Den där sängen egentligen står här. Fördelen är att kunna bädda högt i alla fall. Gidju. Vad är det för någonting? Allting jag gör här, det syftar till att ni ska bli så pass dugliga i någon form av militär tjänstgöring här. I det här fallet ska ni bli jägarsoldater. Ni kommer med mycket här som är jäkligt jobbigt. Alltså det sitter som berg. Tungt. Stundtals omotiverade. Det är ju för att vi vet vad som behövs, vad som krävs av en soldat. Alla de känslorna som upplevs i kombination med detta, det är normalt och farligt. Det är viktigt att ha med sig. Slutklämmen här då. Vi måste bemästra er kropp, er vilja och aldrig ge upp. Ja, det finns en del att jobba på exercismässigt. Framåt! Första gången man är med om det, det bara mycket lite tid. Man stressar upp sig själv. Och det är ju det som är det farliga. 3 minuter kvar! I kriget kommer det inte finnas tid att säga stopp, vänta, jag måste göra detta. Utan även här är det viktigt att du lär dig fort, bli effektiv. Ta ut möjlighet till att vila och ta rast i slutändan när uppgiften är löst.
minut och 7 sekunder försenade till uppställningen. Klart det kommer ställas krav på er. Ni kommer bli experter på att göra saker på så kort tid som möjligt. Jag bäddar sängarna. 18.00 åter uppställda på den här formationen. Framåt, framåt. När det gäller just att göra många saker samtidigt så tror jag nog de flesta unga personer just nu för den här tiden. De är nog bra på att göra många saker samtidigt. Jag tänker alla sitter ju och knapprar på telefonen, pratar, sitter typ och käkar samtidigt. Alldeles buckligt i underkant där. Tajta hem. Bra i ändarna. Det är väldigt mycket liksom intryck överhuvudtaget. Bara det här att göra rätt åtgärder hela tiden. Det är ganska svårt tycker jag. Hur mycket tid behöver få åtgärderna? 2 minuter. Två minuter. Får ni 2 minuter? Framåt. Ja, det är svårt. Det är bara att köra på. Nu är man klar med den delen så nu vet man att det är bara nya saker som väntar. Stationen här. Det här är station 1. Här får ni ut 2 stycken ryggsäckar. Det känns bra. Man har fått ut materialet nu. Det känns som att det börjar komma någon liksom väg. Det är det. Nu är det nog hemma va? Så. Lycka till då. Det är mycket grejer. Ja, det gjorde man har nog aldrig sett så här mycket kläder någonsin innan. Packa och sen blir det väl att packa upp det igen. Ja. Sortera det, det blir nog ganska intressant en del. I det lilla skåpet. Ja, i det lilla skåpet. Allting idag har ju handlat om material, att vi ska hämta saker, vi ska packa in saker, men det tog ju 4 timmar där ute. Att bara hämta allting och visa att vi har allting. Nästa ni ska hämta i vänster hand. Håll upp en fältjacka. Och i höger hand fältbyxor. Framåt! Denna är det. Vilken stor den? Denna. Så är det 90. Den låg löst bara. Här är påsen. Bra hjälp av handlingarna. Den var jättemärlig. Ja. Där är den. Inget efter, långt efter. Så då stod vi upp och ner hela tiden och visade att vi hade till exempel strumpor och diverse saker. Sträck på armarna! Vad håller du i din höger hand? Jacka. Hur håller de andra? Samma. Nej. Följ instruktionerna. Ja, då ska vi byta om från vårat civila till det härliga gröna. Det känns faktiskt jävligt bra. Man har tänkt på den här uniformen en hel del. Så det känns bra att ta på den äntligen. Vad för helvete. Majoriteten av den här materielen kommer ni att ha med er när vi är ute i fält. Inom en snar framtid kommer ni ha stenhård koll på varenda liten pyr som ligger här. Det vi ska göra nu är att vi ska förflytta all vår materiel och placera den i de skåpen som ni har blivit tilldelade inne på era dokument. Om 60 minuter, framåt! Först när man tog och såg liksom de stora högarna utanför dokumentet när man skulle paketera in allting så blev man nästan lite för skrämd när man skulle få in det här lilla skåpet. Det ska se exakt likadant ut. Lite stressigt där. Fortsätta köra och hoppas på det bästa. Jag springer fram och tillbaka till det här exempelskåpet. Så tror man att man uppfattar alla grejer som man såg. I själva verket så har man ingen jävla aning. 5 minuter kvar! Följer man er på de första 10 minuterna,
Men ni tänker 60 minuter. Fantastiskt mycket tid. Man går, man tar det lite lugnt och man tar en sak i taget. Tills de sista 10 minuterna. Det är bara sprint, så det är bara drar grejer, det händer grejer. Och det är den effekten vi vill uppnå. Så att man driver på från start. Man tar ut tiden i slutet, inte i början. När ni började så låg allting på ett liggunderlag. Ni hade skrivit någon koll på vems pryl som är vems. Det skulle inte förvåna mig nu med tanke på hur det ser ut där. Ni har byggt prylar med alla. Många trodde att cykladen hade gått 30 minuter. Där borde det inte klocka. Och så borde man anhålla dem mer tid. Så fort man vet att det här behöver mer tid att lösa. Om ni inte med det på. Och när jag har gjort känner jag att ni borde lösa 60 minuter till. Framåt. Det går att ta snabbare nu än förut. Det tog det tid när man lärde sig vad allting hette. Det är typ det som är svåra. Först veta vad det heter och sen efter det sätter det på rätt ställe. Vad fan är sjukhusen mitt i C-hållet? Jag vet inte. Du hinner ju göra så sjukt mycket saker jämfört med vad du trodde att du kunde göra. Är det dina grejer? Ja. Ska jag hjälpa mig? Ja. Då så. Här står ni i tid och allt. Det gör mig glad. Ska jag genomföra nu i visitation av skåpsordning. Löjtnant, dokument 172, klar för skåpsvisitation. Uppfattat, man hör. Det är inte det att materialen ligger på fel plats. Det är bara inte inrättat. Hjälmen är bak och fram, strumporna på fel håll. En viktig sak du måste lära dig först när du går med är att vika strumpor. Det kunde inte jag. Och därför fick vi skit för det. Det känns som en glad mun här liksom. Det är det smilet. Kolla hur glad jag är. Nästan för lugnt. Så kommer riktigt urladdning senare. Förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Nej, lite så. Nej, man har ju förväntat sig mycket värre. Det var mycket värre. Tycker ni ber om att vi ska ligga och spry snart? Och ni ska vara i sängen, släcka lampor och fokusera på att sova senast 22.15. Avslutande frågor. Framåt. Men det har varit skoj. Lite tråkigt vissa delar. En hel arbetsdag med att plocka kläder på 8 timmar, kanske nästan något sånt. Det hjälper oss länge sen. Ja. Det här är tråkigt vi gör. Det har de ju sagt också, de gör ju inte det för att vara elakt mot oss, utan de gör det för att vi kommer behöva det så småningom. Så jag menar, jag väljer ju att lita på officerarna, jag tror de vet vad de snackar om. Vi har haft några så här små fispass, men själva inriktningen då har varit väldigt mycket tålamod. Kom sen, jobba. Vad fan man gör här? Vad är det här för jävla...